El bajo te firestican yen en el mera kronligare men lesa först och sen jämför den som ni har gjort med min lösning. Det kommer bli lika bra också. Okej, då har vi y som jag vill behålla. Vi ska lösa ut y. Så jag har x där, positiv 2x. Så motsatsen är negativ 2x. Jag vill bli av med den. Och jag har negativ 12 här också. Motsatsen är positiv 12. Negativ 2x. Ena leden också. Vi måste göra plus 2x. Okej. Då har vi 0 där och 0 där. Den som är kvar på vänster led är lika med är 2y. Är lika med negativ 2x. Plus 12 ska det vara. Plus 12. Det var fel den som jag har skrivit här. Det ska vara plus 12. Och sen ser ni att jag har 2 där. Jag vill bli av med det också. Så vad kan jag göra? Dividera den med 2. Därför att det är multiplikation och motsatsen är division. Jag kan göra så här. Många elever gör så här. Dividerat med 2. Varenda term. Vill ni göra på en gång lång division, det är också okej. Men det är tydligare för dig och mig om du gör så här. Så, men du får välja naturligtvis hur, vad vill du göra. Den här blir 1, så y är lika med negativ x och sen plus 6. Det är klart. Du kan se kanske se några som säger så här, y är lika med 6 minus x. Och det är också lika som den som jag har skrivit innan. B. Så ser ni att y är på höger led nu då. Så låt den vara där. Men om det är jättesvårt för er att tänka. Så byta platsen. Så ni har 3y minus 6 är lika med 9x. Det är exakt samma. Det kan man göra. Byta platsen. Så om ni gör så det blir mycket lättare. Motsatsen till negativ 6 är positiv 6. Positiv 6. Så har vi 3y. Det här är 0. Är lika med 9x plus 6. Och då dividerar vi den med 3. Därför att vi vill bli av med 3. Så dividerar vi med 3. Och alla termer med 3. Jag fortsätter på det här sättet. Att jag visar att jag dividerar med 3, alla termer. Så har vi y och den här är 3x. Nu dividerar med 3 är 3. Så vi har 3x plus 2. Ja, då har vi c. 4x minus y är lika med 0. Och det är fortfarande y som vi ska. Som jag sa till er. Att vi behåller y på vänster led. Men det här är en av de undantag. Till exempel jag har negativ y redan där. Så jag kan göra den till positiv redan. Så att den blir 0. Så har jag 4x på vänster led. Är lika med y. Det är klart redan. Vill du göra på annorlunda sätt? Det går bra också. Jag ska visa här. Jag skriver exakt samma. Så har jag 4x minus y är lika med 0. Och då flyttar jag x istället. Så har jag negativ 4x. Negativ 4x motsatsen. Så har jag negativ. Den här blir 0. Så nu har jag negativ y är lika med negativ 4x. När man har två negativ. Jag har ju fixat lite, men det var inte minus y är lika med negativ 4x. Om man har två negativa i samma i båda led, då kan man antingen dividera den med negativ 1, negativ 1. Så har ni y är lika med 4x ändå, som jag har skrivit från första början där. Okej, jag vet inte vad händer med min nu. Men i alla fall, vi ska ta D. Så D
Ja, som sagt där, du har negativ där igen. Jag skulle inte flytta negativ där. Jag skulle behålla den än så länge. Så ni ser så här, den här som jag skulle flytta. Negativ 10. Så jag skulle få 0 där. Aha, en annan färg. Så vi har negativ 5i. Det ska vara 10x där, förlåt. 10x, 10x. Så skulle jag få negativ 5i är lika med 5 minus 10x. Så. Och det jag skulle dividera alla termer med den här som finns i täljaren. Så det här. Negativ 5, negativ 5, negativ 5. Så har jag y. Y är lika med negativ 1 plus 2x. Om någon har skrivit på det här sättet, det är också okej. Okay. Båda är rätta. Inget fel på.